Hej och välkommen till min kanal. Jag heter Jon. Och nu gäller det högskoleprovet 2024, hösten, provpass 3. Läs. Och den första texten med två frågor heter Yes. Och jag gör som jag numera gör när det gäller de här korta texterna, de inledande med två frågor bara. Så läser jag hela texten. Jag klarar av att hålla den i huvudet ungefär. Och texten, den handlar om gäss och deras förmåga eller vilja till att häcka två gånger på samma säsong. Och en hel del av texten handlar om att de är ute på ön Nidingen i norra Halland utanför där jag bor. Och det är ju ett fågelskyddsområde, så gässen har det väldigt bra där. Och jag håller mig nu till mitt, jag kallar för kompakta format, där jag i stort sett bara talar om vad jag hittar stöd för mina svar och inte refererar hela texten. Och uppgift 11 säger, vilket påstående om gäss stämmer överens med vad som sägs i texten? A. Att det är lättare att studera vilda gäss i tempererade områden än i arktiska. Ja, det är väl klart. Ur ett mänskligt perspektiv så är det mycket trevligare att vara nere i tempererat område än att vara uppe bland isbergen. Men det står inte något påtagligt om detta i texten, så jag sätter en nolla för det här alternativet. Alternativ B. För alla typer av gäss gäller att de normalt får en kull per säsong. Och för det har ett stöd här i texten. Det står så här. Med något undantag för några exemplar gällande vitkindad gås förekommer andra kullar normalt inte någonstans. Det blev lite darrigt det här. I alla fall så är detta ett stöd för att det normalt bara förekommer en kull. Jag gör en markering här. Det här är ju fråga 11, så då skriver jag 1 då, alltså den sista siffran i 11, intill. Så jag tycker nog att jag hittar stöd för det som påstås i alternativ B, så jag ringar in det. Men jag tittar också på de andra alternativen. C. Caesar. Gäss som flyttar har längre häckningssäsong än andra gäss. Det tror jag är alldeles fel. Det går åt en massa tid till att flytta. Så jag tror att det är nolla för det. Det finns i alla fall inget påtagligt i texten som säger detta. Alternativ D, David, att gäss i reservat får generellt fler ungar än gäss i andra områden. Det är ju inte omöjligt, men texten handlar inte mycket om reservat. Man kanske har en enstaka häckning där det blir så, men generellt sett, de har inte tittat på nog med gäss. De kan säga generellt att det är så. Det är i alla fall ingen viktig punkt i den här texten, så det är nolla också. Vi har ju B. Bertil. Uppgift 12. Vad är, då enligt texten, syftet med den fortsatta forskning som textförfattarna föreslår? Den här frågan hade jag svårt med. Vad menas med forskning? Är det något större forskningsprojekt de föreslår? Det hittar jag inte. Jag hittar någonting här som kanske liknar forskning. De är på ön Nidingen och de säger att inga tecken på adoption av andras ungar eller byta partner. De kan inte se det. Då kvarstår en stark hypotes om att det rör sig om äkta andra häckningar. Det är alltså inte en forskning de föreslår, men de har i alla fall kvar en hypotes, eller en forskningshypotes, om att det som de iakttog på Nidingen var en äkta andra häckning. Men när det är slutet har jag någonting som ändå liknar om att föreslå ett forskningsprojekt. Det är för att i framtiden kunna säkerställa förekomsten av andra kullar hos gäss. Torde det vara lämpligt att studera dem i tempererade områden? Och när man gör det så ska man ha individuell märkning och kombinera detta med DNA-analyser. Då tittar jag på alternativ A här.
Att försöka knyta andra häckning till specifika arvsanlag hos fåglar? Nej, så uppfattar jag det inte. Talet om DNA-analyser här är väl för att identifiera individerna. Inte för att kontrollera arvsanlag mer generellt. Så jag sätter en nolla för A. Alternativ B. Att ta reda på om andra häckning förekommer även i arktiska områden. Nej, det föreslår de väl inte. De talar om andra häckning på ett mer generellt sätt och det är inte särskilt många andra häckningar de har. Så det är en nolla för B, Bertil. Alternativ C. Att dokumentera sambandet mellan andra häckning och födotillgång. Nej, det står det väl ingenting om. Alternativ D. Att hitta fler belägg för andra häckningar som den på nidingen. Här får man läsa noggrant. Det är alltså inte fler andra häckningar på nidingen, utan det är andra häckningar som liknar den som de har iakttagit på nidingen. Och jag tycker att det är svår fråga. Det är för att det var väl inget speciellt med andra häckningen på nidingen, med undantag att de verkar vara rätt säkra på att det förekom. Och därtill då att nidingen är ett skyddat område så att fåglarna är mera ostörda. Så frågan är väl, kan de hitta fler beläggningar för andra häckningar överhuvudtaget när fåglarna har det bra som på nidingen? Ja, så jag tittar återigen då på den understa markeringen här. Ja, jag tycker inte att det här relaterar till nidingen så särskilt mycket. Jag tycker att det är en lite svår fråga. Men de vill ju studera, eller de vill säkerställa förekomsten av andra kullar hos S. Och detta är väl viktigt då för att svara på frågan 12, alltså en tvåa då. Så efter den här kontrollläsningen så hamnar jag allt på att av de här fyra alternativen, som jag inte tycker är så särskilt starka, någon av dem, så är det ändå D, David, som är den mest relevanta. De vill ju hitta fler belägg för andra häckningar som liknar den på nidingen. Så mitt svar blir då, efter tvekan, D, David. Uppgifterna 13-16. Det heter social problemlösning. Och det handlar om hur man i skolan kan lära eleverna att lösa samarbetsproblem. Ja. Och den här uppgiften löser jag då så att jag läser de två första frågorna först. Och den första läser jag då mer ordentligt. Det är fråga 13. Vad av följande framhålls i texten som en av fördelarna med den beskrivna problemlösningsmodellen? Att det ger träning i förmågor som är till nytta i alla skolämnen. Det förbättrar arbetsmiljön. Den intresserar elever med låg motivation, att det är flexibelt och ständigt vidareutvecklande. Och sen så fråga 14. Den handlar om den sista meningen i den här texten. Och det gäller generellt för den här texten att svaren på frågorna finns utspridda. Det är inte alls så att första frågan får svar i första meningen. Jag har nu läst den här texten. Och jag läste ända fram till där jag tycker att jag hittar ett svar på den ställda fråga 13. Frågan gällde ju, vad framhålls i texten som en av fördelarna med den beskrivna problemlösningsmodellen? Den här metoden, den handlar alltså om att systematiskt lösa problem. Istället för att agera bara känslostyrt i socialt laddade situationer, står det. Och här kommer det då, i högra spalten. Eleverna i en klass har jobbat på det sättet. Eleverna i den klassen fick lättare att fokusera på svåra uppgifter. Som kräver att man stannar upp och reflekterar. Och det påverkade alla ämnen. Och eleverna fick goda resultat och höga meritpoäng. Säger då Anders Josefsson som är lärare här. Och här har jag ett svar på fråga 13. Att det är träning i förmågor som är till nytta i alla skolämnen. Ja, det var precis det som vi läste upp. Så det är alternativ A verkar alldeles rätt. De andra alternativen,
att den förbättrar arbetsmiljön i skolan. Det gör det kanske också att det blir mindre konflikter, men det står inte så väldigt tydligt. Att den också intresserar elever med låg motivation, det hittar jag inte stöd för. Att den är flexibel och ständigt vidareutvecklas av eleverna. Jag vet inte om det är en så stor fördel med en modell att den kan utvecklas. I alla fall läste jag inte in det i texten. Så jag är rätt klar över att alternativ A, Adam här. Jag till fråga 14. Vilken aspekt av den beskrivna modellen anspelar textens sista mening mest troligt på? Jag går och tittar på den meningen här. Nu markerar jag den sista meningen. Men på pappret på bänken framför henne fanns den tanken nedtecknad. Då får vi hitta vilken tanke är det då. Går jag lite uppåt så står det så här. Vem har ansvaret för att elever inte mobbas på en skola? Frågar då läraren Anders Josefsson. Rektorn, svarar flera av eleverna. Nej, säger då Tuva. Alla, vill jag säga. Men det är en kommentar som just idag drunknar i såret av röster och ljudet från skrapande stolar. Så man bryr sig inte om vad hon säger, men på pappret på bänken finns den tanken nedtecknad. Tittar jag på frågan igen här. Vilken aspekt av beskrivna modellen anspelar textens sista mening mest troligt på? Och det är ju då att den här Tuva har på egen hand skrivit någonting på det pappret. Att det är alla som har ansvar. Hon skriver inte där att det ska vara ett känslomässigt engagemang. Nej, det är nolla för det. Alternativ B. Vikten av ett individuellt tankarbete. Ja, den här Tuva, hon tänkte ju själv. Hade en annan åsikt än majoriteten. Men hon tänkte det, hon skrev ner det. Så det tycker jag är ett rätt så bra svar. Jag sätter ett plus här, får man se. Alternativ C. Betydelsen av att arbeta med vardagssituationer. Nej, det handlar inte sista meningen om. Och alternativ D. Vikt av att få andras uppmärksamhet. Nej, hon sa ju bara vad hon tyckte, men det brydde man sig inte om. Så det handlar inte alternativ David om, nej. Så vi har ett klart svar här. Det är B. Bertil. Ett individuellt tankearbete. Tuva tänkte själv. Uppgift 15. Vilket påstående om dagens skola håller Alireza Moola mest sannolikt med om? Utifrån vad som framkommer i texten. Och han är ju en forskare som nämns i texten flera gånger. Och det handlar just då om hur man ska skapa strukturer för att lösa sociala konflikter. Alireza vill alltså lära eleverna att kunna hantera svåra sociala konflikter. Det skriver han här. Alla elever kommer att behöva hantera svåra sociala dilemman i livet. Men, säger han, endast ett fåtal kommer att ställas inför avancerade matematiska eller tekniska problem i vuxen ålder. Ändå prioriteras det ämnesorienterade tänkandet och skolämnen som är viktiga för ett teknologiskt avancerat samhälle. Skolan måste också ge eleverna redskap för livet, säger han. Så det här är ju att vända rätt mycket på skolans uppgifter. Det handlar inte om att utbilda fler ingenjörer. Alla ska i alla fall inte bli ingenjör. Däremot ska alla vara ute i livet och hantera sociala konflikter. Det tycker han nog är det viktigaste som skolan har att göra. Och jag skriver en femma här. Det här var ju fråga 15. Här markerar jag då alternativ B direkt, Bertil. Det är precis det han säger. Undervisningen utgår från en begränsad syn på vad som är viktig kunskap. Alltså att undervisningen utgår från att man ska lära sig att läsa och räkna och sådant. Och att vi inte betonar tillräckligt den väldigt viktiga kunskapen att kunna agera socialt. Så svaret på fråga 15, det är B. Bertil. Så fråga 16.
Vilken alternativ rubrik sammanfattar bäst texten som helhet? Om man bara tittar på alternativ B först. Samarbete löser problemet. Vilket problem då? Om det ska vara en bra rubrik så heter det nog problemen. Men texten handlar inte bara om det. Den säger inte att man samarbetar bort problemen. Men man ska ha en modell för hur man löser problem. Så det är nolla för B, Bertil. Alternativ C, Cesar. Modellen som höjer betygen. Det var väl bara en liten bieffekt det här. Att få högre betyg för att man blir bättre på att hantera sociala problem. Det är inte därför som vi ska införa den här konfliktlösningsmodellen. Nej. Noll för C. Alternativ D. Trygghet i skolan är allas ansvar. Ja, det kanske det är. Men det är inte det som den här texten handlar om. Så det är nolla för det. Däremot har vi nu alternativ A. Redo för livets utmaningar. Om man accepterar svaret på fråga 15 alldeles nyss så är också detta svar alldeles klart att det blir A, Adam. Kan man lösa sociala problem då klarar man sig i livet sen efter skolan också. Så svaret blir A, Adam. Uppgifterna 17-20. Lantmäteriutredningen. Lantmäteriet håller ju rätt på kartor, fastighetsgränser och sådant. Och det var en utredning som föreslog då lite förändrat sätt för lantmäteriet att arbeta och lite ändrade uppgifter. Uppgift 17. Utredningen föreslår förändring av lantmäteriverksamheten. Vilket är det överordnade målet med dessa förändringar? Jag tycker nästan när man ser alternativen här att man kan svara på frågan. Är det A att öka antalet användare av tjänsterna? Nej, men alla använder ju redan lantmäteriet. B att bli ledande på området? Nej. De är väl ledande inom sitt område? De har ju en monopol där. C att öka samhällsnyttan? Ja, men det vill man väl verkligen att allting ska göras. Och D att hindra privatiseringen? Det är knappast det som är problemet för lantmäteriet. Att de hotas av privata aktörer. Så jag tycker nästan när man ser frågorna här bara så vet man att det måste bli alternativ C. Men vi ska gå upp till texten och titta. Och medan jag läser mig igenom texten så kollar jag också efter fråga 18. Utredningen anser att lantmäteriet bör upphöra med en del av sin uppdragsverksamhet. Och varför då? Och jag läser då ganska högt upp i den vänstra spalten. Och lantmäteriet får massa beröm. Utredningen säger att verksamheten har karaktär av grundläggande infrastruktur med mycket goda samhällsekonomiska effekter. Det är ju väldigt mycket beröm det. Den har stor betydelse för samhällsplaneringen, för den offentliga sektorn och näringslivets utveckling och därmed för tillväxten i landet. Den är så väldigt viktig för samhället. Så det här är en inledning till diskussion om samhällsnyttan i fråga 17. Och långt ner då i den vänstra spalten, första sidan, så skriver de en målbild som de har för det framtida lantmäteriet. Och det utgår från begrepp som är centrala i den nuvarande och den framtida lantmäteriverksamheten. Och en rad goda ord här, det är förtroende och rättssäkerhet, det är kvalitet, det är kompetens och kostnadseffektivitet. Och för det står nästa mening så ger de då en massa konkreta förslag. Och där tycker jag vi kan sammanfatta så här att lantmäteriet är väldigt viktigt för samhällets utveckling. Och man vill då ha lite rutiner som gör det ännu viktigare, ännu bättre. Så det blir klart alternativ C, Cesar. Det är till för att öka samhällsnyttan. Så går jag till fråga 18. Utredningen anser att Lantmäteriverket bör upphöra med en del av sin uppdragsverksamhet. Och varför ska de göra det? Och jag läser mig framåt i den här texten.
och hittar då området där de skriver om uppdragsverksamhet. Det de skriver är att den konkurrensutsatta uppdragsverksamheten är konkurrenssnedvridande. Alltså att Lantmäteriet kan konkurrera ut privata aktörer. Och det här är ju inte bra. Det skadar förtroendet för myndigheten. Och det medför en otydlighet i omvärlden när det gäller det offentliga åtagandet. Och inte nog med det här att det skadar förtroendet och medför otydligheter. Nej, det här till och med det strider mot grundläggande principer som riksdagen har fastslagit. Alltså Lantmäteriet agerar mot vad riksdagen har beslutat. När det gäller att man ska renodla den statliga verksamheten och statliga myndigheters agerande på marknaden. Och utredningen då föreslår därför att en stor del, inte allt, men en stor del av den konkurrensutsatta uppdragsverksamheten upphör. Det handlar alltså om att skada Lantmäteriets anseende, att inte agera i enlighet med riksdagens beslut. Då ser vi på alternativen här. A. Att det saknar affärsmässig karaktär. Ja, men det är det de gör. De har ju kanske tjänat för mycket pengar på det. De har drivit affärerna för aggressivt, så det är nolla. Alternativ B. Att det är kostnadskrävande och olönsamt. Nej, det stod det ingenting om i den här texten som jag markerade. Att verksamheterna saknar tillräcklig konkurrenskraft, som C säger. Nej, de kanske rent av konkurrerar ut en del privata företag. Så det är inte problemet. Alternativ D. Att verksamheten skadar verkets anseende. Ja, det gör det väl verkligen då, säger utredningen. Det blir otydligt och till och med ett verk som inte följer riksdagens intentioner. Det är verkligen dåligt för anseendet. Så svaret här är D, David. Och tittar jag på uppgift 19. Vilket svarsförslag anger två åtgärder som föreslås i utredningen? Ska de A. ta mera betalt? I B. att bli mer effektiva? Och C. få minskade statliga anslag och större försäljningsvolymer? Det verkar nästan vara avklarat om vi tänker på vad vi sa i frågan nyss, att det skadar verkets anseende här. Och alternativ D, mindre centralstyrning och enklare regler. Vi hittar nog svaret på den här frågan på sidan 2 i texten. Utredningen har alltså kommit fram till att användarna anser att priset på grundläggande information är ett betydande hinder för ökad användning. De är alltså för dyra, Lantmäteriet. Enligt användarna alltså. Och sedan så säger man att de vill ha en ny höjddatabas, det ska vara ett ökad kvalitet och sånt där. Och då säger utredningen, för mig överraskande, att detta innebär att Lantmäteriverket behöver ekonomiska medel för utveckling och nyinvesteringar. Och det fortsätter, myndigheten bör vara restriktiv vad det gäller användarfinansiering. Alltså inte försöka ta in en ytterligare massa pengar genom avgifter. Och vad tänker de då? Hur får de in pengar? Jo, expeditionsavgifterna bör höjas för lagfart, pantbrev med mera. Men trots det säger de här, en sådan modell ger bättre förutsättningar för utveckling och samhällsnytta än om sakägarkollektivet, alltså de som äger fastigheter, eller användarna, belastas med ytterligare kostnader. Jag går ner till fråga 19. I alternativ A, det står ju höjda expeditionsavgifter, och det var precis det som vi läste nyss här, för pantbrev och sådant. Jag stryker under det. Och sänkta priser på geografisk information, ja. Det stod det också i det som vi läste här. Så det här är två saker. Höjda avgifter och sänkande priser.
Så det tycker jag svarar väl mot alternativ A. Alternativ B, kostnadseffektivisering och ökade vinstkrav. I vart fall vinstkrav hittar jag ju ingenting om i den här texten. C, minskade statliga anslag. Nej, tvärtom, de tycker att Lantmäteriverket ska få anslag. Ja, så det är nolla var nyss för B, det är nolla för C. Mindre centralstyrning och enklare regler. Det är ju ett slags mantra, men jag hittar inte stöd för att man tycker det enligt den här utredningen. Så det blir nolla där. Så det är rätt klart. Alternativ A, Adam. Uppgift 20. Hur framställer texten 1990-talets omorganisering av Lantmäteriet? Alltså en omorganisering som hade gjorts några år före den här Lantmäteriutredningen. Jag hittar nog svar på frågan om den gamla utredningen i den vänstra spalten på första sidan. Den här läsuppgiften är faktiskt väldigt svår i det att svaren på frågorna finns utspridda över hela texten och inte alls i någon viss ordning. Här berättar den här utredningen att 1996 hade man gjort en förändring. Då skapar man en central myndighet som heter Lantmäteriverket. Och varför gjorde man det? Jo, man hade ju mål med det. De mål så här som man hade, de har med ett par undantag uppfyllts. Och de ger massa beröm. Det var framsynt. Det ger möjligheter till fortsatt utveckling. Och det gick ju inte riktigt jämnt. Men när målen inte har uppfyllts håller sin förklaring, säger de. Det är bara beröm i oförutsedda omvärldsförändringar och bristande finansiering. Men sen kom väl nästa mening med lite kritik här då. Undantagen i måluppfyllelsen, det gäller kraven på tydlighet i organisationen. Och också organisatorisk och ekonomisk åtskillnad av uppdragsverksamheten. Då har vi alternativen här. Fråga 20. Vad tycker de om den förra omorganisationen? Den var förhastad. Nej, de ger ju bara beröm till den. Va? Nästan bara beröm i alla fall. Alternativ B, det såg bra ut på pappret, men det praktiska genomförandet uteblev. Det är ingen som helst kritik för det inte. Alternativ C, att den var inkonsekvent och alltför försiktig, men var delvis positiv. Nej, så skriver vi inte. Det är ju överlag är det bara bra. Och alternativ D, den blev i grunden lyckad och bristerna bör kunna åtgärdas. Ja, nästan allting blev ju bra. Och så är det lite grann med tydlighet och uppdragsverksamhet som inte var så bra, men det kan de ju åtgärda. Så här är svaret klart. Det blir D, David. Tack för att du tittade. De här läsuppgifterna var lite olika karaktär. Jag brukar tycka att de två första frågorna är ganska lätta. Men här fick jag verkligen slita och kämpa med vad som menas med framtida forskning när det gäller de här gässerna på Nidingen. Tack igen och lycka till. Hej då!